nu har jag gjort det. Du hörs nu, du vet det också, så jag vet inte varför du sa så. Förlåt, hej och välkommen till morgonpasset i P3. Det är David, Kakan och Soran. Och vi har pratat om allt med. Ni var här tidigare idag. Jag var här 6.04. Nej, det var du inte. För det var jag. Nej, jag kom in och där man blippar sitt kort. Ja. 6.04. Ja, är det sant? Okay, ja. Men David kanske var 6401, du var 6459. Varför skulle jag ljuga om det? Jag vet inte, det bara kändes som att jag hade varit den enda som hade rätt att claima att man var här tidig. Och så kände jag att du försökte ta det ifrån mig. Ja. Jag var den som var här tidig på riktigt. Varför måste du som sänder, när måste du vara här? Eller samma tid för alla? Strax innan 6 måste jag ha gett ton i alla fall. Har jag fått direktiv om. Okej, men vad är din ursäkt till att vara här en kvart innan för du behöver? För att jag älskar att jobba mer. Ja. En kvart? Ja. Jag var ju här en halvtimme innan. Nej, innan vi skulle, det står i vårat mejl att 06.20. Det står i vårat mejl. Nej, men för att jag vaknar hemma. Mm-hmm. Och så tar jag mig kanske en macka och så tänker vad ska jag göra nu? Det är väl lika bra att åka till jobbet. Men när somnar du? En van, ja, men jag somnade 12 så jag är inte jättepigg. Nej, det är sant. Ja, men det är jag också, jag är samma. Men du är aldrig pigg, David. Nej, det är inte. Det är sant. Men det som var bra, det var att det var lite minusgrader i morse när jag åkte, men sen så för min bilstereo funkar bara när det är minus. Och då min bilstereo funkar bara när det är minusgrader. Mm. Det är en lång historia med läsk och sånt involverat som jag har berättat här tidigare. Men då funkar den, men sen när det blir plusgrader igen, då funkar den inte längre. Så det. Att mitt i Prince could you be the most beautiful girl in the could world. You be the most beautiful. Nej, det var där den tog slut. Nej, det var lite längre. Så att jag satt ju med och så bara la det av. Spelar du lufttrummor? I bilen gör jag det. Det med känns båda tryggt. Händerna. Spelar jag lufttrummor. Jag spelar bara luftbas. Och du, skinnflöjt. Oh my god. Herre min kompis. Skinnflöjt. Jag tror inte jag har hört det. Nej, men nu jag fick var du i Arboga för 7 år sedan. Ja, skinnflöjt. Jag ser bilder framför mig. Fick pingis och skinnflöjt. Det är sånt som folks pappor säger att folk gör. That's me, honey. Ja, det är verkligen. Simon, vi har ju Simon med oss på Peter Nyheter. Simon! Är du med där? God morgon. God morgon. Har du hört talas om skinnflöjt på länge? Är det bara papper som håller på med sånt? Alltså jag tror, var inte det med, sjöng de inte i den här låten Bonka bäver, kommer ni ihåg den? Åh, herregud Simon, nej. Är det här nyheten handlar om idag? Idag ska vi prata om Bonka bäver och skinnflöjt. Som tur är inte. Okej, jag lämnar över till dig. Eller David gör det med mig. Eller alla vi. Ja. Jag älskar er kaotiska organisation där borta. Va? Vad menar du? Men jag tar gärna över från Kakan. Tack för det. Yes. Och första P3 Nyheter den här morgonen ska handla om hatbrott. Det passar mig. För hatbrotten mot afrosvenskar har ökat mycket de senaste åren. Och enligt en ny rapport från Mångkulturellt centrum så är afrosvenskar den mest utsatta gruppen. Och integrationsminister Erik Ullenhag säger att han är väldigt oroad över att hatbrotten ökar. Mer om det under morgonen. Och för några timmar sedan så avgjordes en av världens största sporthändelser, amerikanska Super Bowl. Hugo Rinéus, hur gick matchen? Seattle Seahawks dominerade och vann med hela 43-8 mot Denver Broncos. Deras försvar var helt enkelt för bra och Broncos kunde knappt ta poäng. Och jag berättar mer om finalen i amerikansk fotboll och underhållningen 7:00. Tack så mycket. Idag är det många som sörjer skådespelaren Philip Seymour Hoffman som hittades död i New York igår. Polisen tror att den Oscarsbelönade skådespelaren dog av en överdos. Du kan läsa mer om det på P3 Nyheters sajt. Det finns många som nappar på annonser om unga som säljer sex. Det här berättade P3 i programmet Verkligheten i höstas. Och nu när P4 Uppland la ut en fejkad annons om en 14-åring som sålde sex så hörde ett hundratal personer av sig, bland annat en högstadielärare. Läraren säger att han har missat att den här tjejen bara var 14 år. Den här morgonen ska vi också berätta om Finlands första öppet homosexuella idrottare och som en ny programledare här i P3. Nyheter det får du av mig varje halvtimme från och med nu. God morgon! Morgonpasset i P3. Vi älskar ny musik. Gå hem med Oskar Lindros i morgonpasset i P3 med Kakan David Soran. Kakan David Soran. Kakan David Soran. Vad händer nu, Kakan? Nej, men alltså jag skulle bara gå in Metropols. Nej, du sa aj. Ja, men jag fick en stöt. Uh-huh. Jag gick ju in till Metropol och skällde ut dem. Bra. Du ska inte springa där.
Det är inte de som ger dig lön just nu. Jag vet att du är van vid att vara i den studion sedan tidigare. Men det är slut på det. Okej. Nu är det gäller bara att riva av det där plåstret. Jag gick ju in dit för att säga att de skulle vara tysta. Ja. Så jag har rivit av det plåstret. Jo, men man hittar alltid en anledning. Det är det jag menar. Okej. Okay. Är det här KBT? Det är, eller är det HBT? Ja, det är väl någon av de två. Jag kan ju inte den själv, alltså, när man skriver ut det. Du vet ju inte vad de står för. Nej, KBT, det är kognitiv beteende... Terapi. Men alltså, du vet väl vad HBT är? Homobeteendeterapi. Och sen så homobeteendeterapi. Ja. Homobi. Ja, det är det att man skickar kakan till Nashville och så säger man åt henne att sluta läbba. Ja, det eller så går man in till den här studion och så ber Soran mig att sluta läbba. Ja, oavsett vart du går så är det någon som ber dig att sluta läbba. Och det kan du inte bara sluta läbba? Ja. Mm. Vilket är konstruktivt. Ja, alltså, det går ju, det sluta pilla på ditt munsår. Förlåt. Ja, det är intimt här i den här studion. Den dagen det. Du slutar läbba. Sluta. Vi gör en deal. Ni har ju varit med i en artikel som jag läste, som jag sa tidigare att jag skrattade off air, att jag skrattade högt åt. Mm. Det var när Soran sa till dig i den artikeln. Det här är ju taget ur sitt sammanhang, men du sa sluta läbba bara för just, att det är enklare. Just det, för Kakan vill inte bli diskriminerad. Nej. Och då kan vi antingen jobba mot diskriminering i vården. Vilket men det är jättestort problem. Eller så kan Kakan som individ lägga av och läbba. Ja. Ska alla ändra på sig eller ska du ändra på dig? Verkligen. Nej, precis. Nej, men det får väl... Alltså, eller det är ett majoritetssamhälle. Bara... Precis. Demokrati, Kakan. Precis, demokrati. Då har alltså människor röstat på att jag ska sluta läbba. Mm. Det är väl klart att vi kanske ska ha homosexualitet. Vi får väl rösta om det, helt enkelt. Och det är roligt. Vad sa jag det för? Nej. Ibland säger man så mycket. Men sånt där röstar man ju om. Vadå? Ja, men det gör man. Man röstar om så röstar man ju liksom om homosexuella ska få gifta sig. Jo, men jag tänkte att man skulle rösta liksom individuellt. Bara om ska du, ska han vara? Älskar ska han vara? Älskar den bara? Ja, då 19 mars roligt. Går Karin Hermansson upp och då röstar vi om henne. Ja. Och sen så är liksom bara... Jag skulle rösta emot alla sexuella läggning. Men var den var skulle den få vara andra? Små paddlar som man liksom sträcker upp för eller emot. Och då får jag liksom 15 sekunder, sen så kommer någon, då kommer en annan läbb efter mig. Och sen, alltså man avverkar så många hela dagen. Fast även straights. Alltså David skulle få vara gay, jag skulle få vara gay. Man skulle ha en auktion, tänker jag mig. Med de här paddlarna som du säger. Ja. Ja, högstbjudande får bestämma den andra sexuella läggning. Mm. För ett år. Mm. Sen, är det bara ett år? Ja, och sen ny. Det är bra med pengar till staten. Som kan gå mot diskriminering. Men vem skulle betala massa... Okay. Jag skulle lätt. Skulle du betala... Vad skulle du göra om du hade massa pengar? Och jag skulle få dig att sluta läbba. Om jag bara kunde. Vadå? Säg att du skulle betala 2 miljoner för att jag skulle sluta läbba ett år. Ja, det skulle vara så kul. Men vad skulle du göra eller då? Få liksom typ mat. Nej, vad skulle du göra då? Är väl det? Ja, vadå jag skulle göra? Jag skulle titta på när du slutar läbba. Nej, men, jag menar, under... Åka runt där bredvid dig. Men hur skulle du kontrollera det? Är du på väg? Ska du träffa din tjej? Nej. Ska du träffa en tjej? Du får inte gå på stan. Det finns så mycket frestelser. Precis, du skulle låsa in mig i en bur. Du får åka till England ett tag. Ja, nej, men och sen, alla vadå, varför åka till England? Nej, de är inte lika fina. Nej, men de har alltid högst andel supermodeller per capita. Är det sant? Mm. Ja, men deras supermodeller. Det är därför det krävs så lite att bli supermodell där. Det är därför. Nej. Fan. Kodjo skulle bli homo. Ja. Vi skulle rösta igenom det till exempel. Hans fru skulle bli ledsen. Nej, hon skulle bli lesbisk. Ja, ledsen lesbisk. Mm. Man sköter det ganska snabbt också, typ som att man hinner liksom inte smälta det, utan det är så här, någon går upp på en scen, du blir framröstad, okej, du ska vara här, och sen så bara nästa. Så finns det finns det någon han ska bo med? Finns inget. Vadå, måste man leva i ett monogamt parförhållande också? Nej. Vadå, du ska inte sätta ihop mig med någon kille? Nej. Mm. Det får vi se, det röstar vi om i nästa rum. Där lekte du med tanken. Nej, jag experimenterar med hur skulle vi göra det här? Hur skulle det se ut? Okej, men du får en låt på dig att så här, hitta en strategi. Jag behöver ju bolla, jag är inte klar. Jag tänker mig att vi... Är inte det här en färdig tanke? Detsamma gäller, jag har ju lagt fram motionen. Detsamma gäller väl mig. Jag skulle väl antagligen tvingas bli... Iranier. Mm. Och hur skulle jag leva det livet? Jag vet Tarof. Inte. Ja. Mm. Tadik och Tarof. En bra idé. Tack. Kör vi lite banjo på det här. Är det varit? Nej. Addicted to you med Avicii i morgonpasset till Peter. Det är Kakan, tack. David och Soran som sitter här och sänder morgonpasset. Och det är inte bara vi som kommer sända, utan vi har ju också det här på gång. Och vi har ring, ring, ding, ding, ding. Johan är från Härnösand. Hur är läget, Johan? Jajamän. Hur är läget?
under kontroll för närvarande faktiskt. Så skönt. Men alltså, hur trött är du? Ja, och inte så trött. Jag var vaken sedan klockan 4 i morse. Varför det? Ja, jag sitter och jobbar nu. Vad jobbar du med? Jag kör skopmaskin faktiskt. Skop? Skot. Skot. Skop. Skon. Vad då för maskin? En skotare. Ja, ja, ja. Vad är det du skopar just nu? Virke. Ja. Hej min. Ja. Är det ensamt? Är det ensam i skogen? Ja, just nu är det ganska ensamt. Jag sitter själv och lyssnar på er. Ja, ja, så att ingen kan kolla liksom dig hur mycket du slöar på jobbet? Nej, du slöar ingenting. Åh, gud, jag hör ju på det. Nej, det hör ju att du är en aktiv person. Men vad gör du? Liksom skottar du snö med den här maskinen? Nej, virke. Han gräver. Ja, virke, det vet jag väl. Han berättar precis. Vi har inte jättebra kommunikation här, vi tre. Men vi ska försöka att inte det ska gå ut över dig. Men berätta hur en vanlig dag ser ut. Ja, komma hit till den här klumpedumstraktorn och så där man kör virke fram och tillbaka till avlägget. All right. Soft. Det är ungefär det. Men vadå? Och då går du upp klockan 4? Ja, det är förmiddagsskift. Men vad är det som är så viktigt med att flytta virke? Så jävla tidigt. Men det är bara för att de ska hinna med så mycket flytt, virkflytt. Jo, men jag tänker men Johan, du kan ju få svara istället för mig, tänkte jag. Ja, den här maskin går ju två skift. Så då får du ihop timmarna så blir det lite tidigt. Det går dygnet runt typ då, eller? Precis det alltså. Ja, nästan. All right. Alltså, jag älskar din motivering. För det första har du spammat sms-korgen. Försökt ett år eller något, en period, att få önska en låt på helt fel sätt, eller hur? Jajamän. Just det. Och det är för att du är född på 90-talet, har du själv skrivit. Ja. Men, och vad innebär det här med att vara född på 90-talet? Är det att man vägrar ta emot information, eller att man bara är för lat? Jag tror på lat. Ja, vad säger du, Johan? Det är nog en kombination av bägge. Ja, eller kanske att du tycker att det är orimligt. Ja. Du tycker att vi får in informationen. Vad fan spelar det för roll om det är ett formulär eller ett sms? Skärp er för i helvete. Det kanske är så du känner. Ja, ungefär så. Ja, jag är på din sida. Du är obstinat. Det ser vi ju bara på att du tänker gå upp klockan 4 på morgonen för att lyfta virke. För att hålla Sverige rullande, exakt. Bra. Men är det där den typiska Härnösandsdialekten som du har? Ja, det är det väl. Är du born and raised? Ja, ungefär. Ja. Okej, finns det två ställen att gå ut på där, eller hur? Och de nej, har det finns fler. Jag har varit där jättemycket och gått ut. Ja, jag också har gjort det. Ja. Stämmer nog ganska bra där. Har du varit ute någonting i Härnta nu i helgen? Nej, inte nu i helgen. Det var hemma hos morsan och farsan faktiskt. Nej, men vad mysigt. Tog mig lite lugnt. Du, den här kompisen du skriver om i motiveringen. Ja. Är det en person som du inte vill namnge, eller finns det flera stycken som är sådana? Det är en person som jag kanske inte är så smart ifall jag namnger. Nej, namnger inte. Men vad heter han? Sådan ska du läsa upp? Ja, men du ska ju, anledningen till att du vill höra den här melodin är simpel. Du brukar dra på refrängen när den där vännen alltid ska förklara någonting som egentligen ingen är intresserad av att veta. Du brukar få tyst på hen. Tack och hej skogsmaskinsföraren. Vad är det för refräng du brukar sätta på när den här personen säger något ointressant? Ja, nu kommer jag inte ihåg vilken låt det var exakt jag hade önskat, men... Don't speak, men don't doubt. Don't speak! Precis. Jag älskar att du har den refrängen redo hela tiden. Det är bara ett playtryck ifrån. Men brukar du liksom sjunga den själv eller spela den? Nej, jag spelar den. Jag är för kast för att sjunga, så att säga. Men vet du, du har ju all tid i världen på att sitta och öva nu då? Ja. Men om vi sätter på den, då kan ju du sjunga med. Ring upp din kompis, spela in ett meddelande. Lyssna på det här. Så här känner jag när du pratar. Vad jobbigt att höra det efter. Tja, hallå? Don't speak, I know this what you say. Jag ringde bara för det. Men vad är den här personen brukar säga då när du brukar sätta på den här låten? Ja, det är väl lite allt möjligt. Allt sånt där som man inte egentligen vill veta. Men varför är du egentligen kompis med den? Ja, det är också en lång historia. Som vi får ta på nästa önskelåt. Ja, geografisk bekvämlighet.
Ja, men cool. Johan, vet, vi får lyssna på den här Don't Speak with No Doubt då, så får vi önska den till denna hen som inte har så mycket att komma med tydligen. Ja. Eller? Ja. Och så hoppas att du får vila lite på eftermiddagen. Eller liksom ja, när du ja. Kommer hem från jobbet. Det är allt jag ja. Tänker på. Ja. Precis. Mm. Och så får du keep Sweden rolling. Ja, precis. Det ska jag göra. All right. Då får lyssna på den här då. Och kör försiktigt. Okej, okay. Bra. Hejdå. Hejdå. Lyssnar vi nu hej. Eller? Jag är rätt att svara bara. Hej då Johan, hej då. Hej. Don't speak me no doubt imorgon passet till Peter. David Kakansåran är här idag. Och det var alltså Johan som hade önskat den där till någon som han ville få tyst på ifrån Härnösand. Det var en önskelåt alltså. Om ni själva skulle vilja önska en önskelåt, hur gör man då? Då går man in och smsar. Nej, nu drog jag på näsan. Du går in på sverigesradio.se/Peter. Klickar det fram till morgonpasset. Klickar det fram till ett jävla formulär. Men gör det osarkastiskt. Säg det här helt osarkastiskt. Jag gjorde det. Gjorde du det? Ja. Aha, det lät som du la in lite så att du skulle försöka leva upp den grejen. Nej, det här okay. är jag. Ja. Du går in, fyller i formuläret, önska och så trycker du på skicka tror jag. Ja, motiverar. Jag motiverar liksom. Och det är, ja men det kan ju ta 30 sekunder, kan också ta 3 timmar. Det beror på hur liksom seriös man är. All right. Ja men kul. Mm. Då kan man göra det då. Önska låt. Gör gärna det som Johan gjorde. Precis, men nu måste vi faktiskt bara säga lite kort då att Philip Seymour Hoffman har avlidit och det tycker jag är hemskt. Och då, vem är det då? Ja men det är en fantastisk skådis från Amerika. Charted. Det är han som säger Charted i någon film, är det inte det? Med Ben Stiller och Jennifer Aniston. Och jag vet inte men jag tycker det är kul sätt att sammanfatta hans karriär på. Han har dött av förmodligen en överdos heroin och det är just det. Men då säger liksom Soran, jag är inte jätteledsen för att han har dött. Och jag fattar det. För att jag var till exempel väldigt ledsen när James Gandolfini dog. Och, ja men han är ju liksom en person som spelar huvudrollen i Sopranos. Alltså det är ju en person som man tror man lite känner. För att den figurerar i ens närvaro på något sätt. Men, ja, exakt. Ja, men och du blev ledsen nu då? Och du förstod inte Soran som inte blev ledsen? Jag förstår aldrig honom. Nej. Men jag tycker att det är... Jag tycker att han har liksom verkligen aktivt förändrat mansrollen ganska mycket i många av sina roller. Och det är jag tacksam för. Ja. Vad har han spelat då? Han har ju spelat lite bög, lite queer, liksom lite underdog alltid på något sätt. Aha, okej. Okay. Homobeteendeterapi. Ja, precis. HBT har han spelat. För alla heteros. Men har han haft någon huvudroll någon gång? Ja, Capote. Capote? Mm. Vad är det för någon? Ja, det är en film om Capote. All right. Och han vann även en Oscar för den och sen har han blivit nominerad. Alltså det här är så mycket, det går inte ens att komma in på hans IMDb-sida för att alla nyheter någonsin, även om man googlar Philip Seymour Hoffman IMDb, så kommer det bara upp om att han är död. Mm-hmm. Ja, men han är ju död. Jag vet, men det kanske någonstans skulle finnas en länk till hans IMDb-sida så jag kunde se vilka filmer han har varit med i. Men jag tror att det är för att IMDb-sidan kanske håller på upp. Nej, det gjorde den igår. Men alltså, när jag såg det här första gången så trodde jag att det var ett skämt. Alltså att det är en sån där grej som var... Det har ju spridits några sådana nu här nyligen. Att kända människor, att det är någon som bara släpper att de är döda och hittar på någon halvstory. Du vet när Paul Walker dog, han som var så snygg i... Alltså körde i alltså. Ja, precis. Ja. Typ någon vecka innan han dog så rykte om att han var död. Så florerade det rykte om att han är död. Det är inte alls roligt. Nej, nu får du sluta vara så där. Att du är glad över att kända människor dör. Nej, men lägg av, det är verkligen inte. Nu får du skilja på att inte vara ledsen och vara glad. Ja, fast jag såg det gnistra till ögonen på dig. Nej, men det jag skulle säga var att jag läste om att det gick ett rykte dagen innan Philip Seymour Hoffman dog att han var död. Men går det inte hela tiden ett rykte om att alla ska dö? Det måste ju vara så. Antingen är det, eller så är det så att någon som sitter på otroliga... Så fort ryktet kommer så verkar det vara att någons död är imminent. Den är liksom när som händer, den väntar runt hörnet. Jag vill inte se någon kanske hade sett honom köpa knark. Ja. I knarkbutiken. Och så gick det rykten om att snart... Vad hemskt. Mm. Gud, och att han har 3 barn och typ... Det där är ju väldigt sorgligt. Fan. Men det här med att jag inte får se han i film, det är synd. Men det är inte sorgligt. Det här med att han lämnar efter sig 3 barn och massa nära och kära, det är sorgligt. Men alltså, det är så hemskt. Sluta knarka. Men det var ju som jag sa, vad ska man göra? Börja supa. Ja, men det kan man också dö av. Ja, det är så. Men tänk så när man är en jättekänd skådis och... Och nyheterna börjar. Ja, exakt. Aha, Simon, ja, du ska alltid avbryta mig. Har vi dig, Simon? Hallå?
Hej. Ja, det har blivit fel här. Ja. Det har inte blivit fel. Det är mer att jag sitter här nu istället för Martina. Så ja, det har blivit fel. Alltså. Så du jag bara med här. Dig. Men nej, en vänta. Fel bokning men jag tycker ändå tänker att det ska göra rätt eller? Ja, det är väl nej. Klart att jag tänker göra rätt. Ja, vänta en sekund här. Ja, men ta det lugnt krävande Simon. Bevis, herregud, vänta här nu ska vi se. Peter Nyheterna. David misslyckas med sin. Okej, men hörni, du är i alla fall dags för ska vi se om vi har Simon med oss från Peter Nyheterna. Hallå Simon, har vi med oss dig? Ja, men hej. Det var skönt, man vet ju aldrig kul, om du är där. Du är lite slapp idag, Simon, men ja. Du är inte med. Vadå, jag överviss. Häng med, var lite mer snäpp. Det var ju ironiskt. Vad händer runt om i världen då? Jo, P3 Nyheter klockan 7. Vi ska börja med en av världens största sporthändelser. P3. The Seahawks are world champs. Dominant performance across the board. Ja, så här lät det när Seattle Seahawks vann med 43-8 mot Denver Broncos i Super Bowl, alltså finalen i amerikansk fotboll. Hugo Rineus, du har varit uppe i natt och tittat på det här. Hur var matchen? Det blev inte så spännande som många hade hoppats på. Seattle Seahawks dominerade och krossade verkligen Broncos redan från början, så jag tror det var en del som stängde av tvn och gick och la sig ganska tidigt faktiskt. Men varför blev det så ojämnt i matchen då? Alltså Broncos anfall är egentligen ganska bra, så jag tror att Seahawks försvar var bättre. Du, Super Bowl är ju egentligen mycket mer än bara sport, eller hur? Pausunderhållningen är välkänd och i år var det Bruno Mars och Red Hot Chili Peppers som uppträdde. Och vi kan lyssna på hur det lät när Bruno Mars kom in på arenan. Annars är det påkostade reklamfilmer som många tittar på. Just det, och där fanns det en koppling till Sverige. Ja, precis. I en av ölreklamerna så dök svenska artisten Miriam Bryant upp. Och det är faktiskt att musiken och reklamfilmerna är varför många tittar på Super Bowl. Tack så mycket för det, Hugo. Idag sörjer filmvärlden. En av USA:s största skådespelare, Philip Seymour Hoffman, är död. They drank every night, and I mean drank, you know, like famished water buffaloes. Philip Seymour Hoffman som Truman Capote i filmen från 2005, en rolltolkning som gav honom en Oscar för bästa manliga skådespelare. Han hann få flera andra nomineringar. Denne utpräglade karaktärskådespelare, ofta i roller som udda eller missförstådda män, har varit en högt respekterad förebild och omtyckt människa i Hollywood. Och reaktionen där och i resten av USA är total chock. Agneta Furvik i New York. Afrosvenskar är den minoritet i Sverige som är mest utsatt för hatbrott. Det handlar om diskriminering när man söker jobb och bostad, men också om vardagsrasism. Det här visar en rapport som regeringen har beställt och nu vill rapportförfattarna ha en informationskampanj om afrosvenskars utsatthet. Det säger författaren Victoria Cavesa. Och det handlar ju om att lyfta fram människors rättigheter, att afrosvenskar också vet vilka rättigheter de har och att man kan anmäla. Det är därför det är viktigt att myndigheter jobbar med att öka sina kunskaper om afrofobi och hur det uttrycks. Klockan 1 idag är det premiär för en ny programledare här i P3 Nyheter. Då säger vi nämligen hej och välkommen till Emanuel Karlsten. Hallå där Simon. Du, många kanske förknippar dig med frågor som handlar om internet och sociala medier. Kommer programmet bara handla om det nu? Nej, det tror jag inte. Vi kommer vara en katalysator för hela nyhetsflödet. Plocka ut de bästa delarna och ge nya perspektiv. Men hur tänker du att programmet kommer kanske förändras nu när du är programledare? Vi kommer experimentera och testa oss fram helt enkelt. Där lyssnaren får känna att de kan vara med och kanske använda vårt program för att lyfta upp och ställa folk till svars. Eller, ja, ni får se. Ni får hänga med. Premiär för Karlsten klockan 1 idag alltså. Det blir en molnig dag i hela landet. I Norrland också lite snö. 0-4 plusgrader i nästan hela landet, förutom längst i norr som får 2-7 minusgrader. Tack så mycket Simon Momon. Morgonpasset i P3. Älskar ni.